Tja, välkommen till Överklass, den svenska kanalen. Då ska vi testa någonting från bibliotek. Bibliotek som bara kör 33 er och brukar inte se ut så här. Och de brukar inte göra så här som. What? Halvpangare, kolla med White Labs, danska va? Ja, skitsamma. Jag har lite text också, fusklapparna här. Men jag läste i ölgrupper att Saison är inte min favoritstil. Men det är jättemånga som säger att den här är jättebra. Så när jag såg den på Bolis sist jag var där, det var bara hugga en. Och så får vi se helt enkelt. Vi testar. Bibliotek gör en ju sällan besviken. Det är ju hög lägsta nivå där. Du får ju aldrig något skräp. Och om alla har rätt så är inte det här heller det. Ja, 6,5%, 25,80 har jag gett för en White Labs collab, ja. Ja, kryddig smak, minslag av knäckebröd, aprikos, honung, krydda, lika örter. Vi vet alla hur en Saison smakprofil är. Ursäkta, högfärdshosta. We teamed up with the good people from White Labs based in Copenhagen. Och då menar jag inte we som är we, utan bibliotek på allt såklart. To craft together our version of a Saison, one of our favorite Belgian style ales. We used the White Lab organic non-Saison yeast ale, a yeast blend with the Belgian-like profile expressing fruity history characteristics. It's perfect for classic Belgian style like this Saison. Ja, de kanske har pratat med White Labs och köpt gästen och sen gjort det. Det kanske har därför varit en collab. Vad vet jag? Så är det. Andra avsnittet 345. Saison från bibliotek. Belgiskt. Halm. Belgiskt. Det är bira som ligger och gnager på märgben här under, om ni undrar. Tjena. Stillren, korrekt, smakrik, rund, klassiska toner, vad heter det, skumbananish till och med, belgisk blond hållet, nu är det Saison, men åt det hållet, går lite hand i hand känner jag rakt av, trevlig, antappsnittet 3,45, bra Saison. Oljig också. Den är trevlig och smakrik. Kan vi vara så kaxiga så vi kör en 4 till och med? Kanske inte. 3,8. Tja! Thank you.